Lander, nu är du tillbaka i reklamkärnan. Ja. Hur länge har du varit borta? Jag tror att det är närmare 2 säsonger som jag har haft som uppehållare. Jaha, vad gjorde att du ville komma tillbaka? Solen sken ju och gräsmattan verkar nylar här på Skytteholm, så jag var ju ruggigt sugen. Ja. Jag satt bjöd in mig. Har du tjuvtränat under vintern eller? Jag har varit riktigt taskigt med det just vinterträningen, men det kommer väl till resten som. Ja. Jag är ju ruggigt sugen i alla fall, men jag fick börja på bänken. Jag vet inte riktigt vad det betyder, men jag antar att det finns förmågor som är lite starkare med det. Men det är bara en tillfällighet. Ja. Nu jävlar kör vi. Kom igen.